Du, Pernilla, skulle du kunna gå upp till Volvo och köpa en dosa åt mig? Ja, just det! Kan du köpa en åt mig på krita? Kan, oj. Nej, men alltså seriöst nu, det här med festen. Jag tycker den känns faktiskt rätt spikad. Kommer bli helt skruvad kanske. Nej, men alltså jag känner mig rätt laddad. Häftigt kommer det bli. Nej, men alltså grejen med festen, hon vägrar istället nu. Vi måste ju ta kontakt med henne. Ja, för att det inte ska bli så korklöst. Ja, men alltså jag tror faktiskt jag kan handskas med henne. Ja.